Det här är paradrätten med Julia Lyskova. Så, du säger ju ditt namn så själv. Ja. Men jag skulle nog sagt Lyskova, men det är fel. Ja, men det är många som säger Lyskova. Jag brukar inte rätta dem. Nej. Men nu har jag börjat rätta folk. För i Ryssland säger man... Namnet uttalas Lyskova. Så ska man säga om man är i Ryssland, Sverige, ja, Danmark. Då är det Lyskova. Ja. Vi skulle egentligen ha den fantastiska podden Dad Issues här idag. Ja. Jag vill inte nämna det för Julia Fränfors. Hon ställde in i morse. Ja. Det här är också jättekul. Mm. Jag säger det med... Nej! Jag har också... Tvivlande blick. Nej, jag har också, okay. tänkt på att du skulle kunna komma som gäst själv. Men jag älskar också podden. Alltså det är min favoritpodd. Men du har inte podd... Nej. Självklart har jag podd mig. Ja! Välkommen i alla fall. Tack! Om du undrar vem som sitter och scratchar där borta. Mm. Kan du ana vem det är? Är det en person som bor i den här lägenheten? Mycket bra! Ja. Det här är en lägenhet från 1650 i Gamla stan i Stockholm. Ja, den är väldigt fin. På hemlig adress, för Kalle är så rädd att stalkers ska komma. Det är du också rädd för sånt? Nej. Nej? Jag är rädd för väldigt mycket, men det är kul. Jag är inte rädd för stalker, bli mördad. Jag går själv i natten mitt i skogen. Det är också, i Tanto, där hittar du. Det är också oroväckande. Men jag gör inte varje natt. Det är Kalle. Hej, ja. Kalle. Hej. Hej. Välkommen hit. Tack. Vad kul att träffa dig, Julia. Detsamma. Singulär Julia den här gången. Jag vet. Ja, men det är inte så här att hon är en halv bara. Nej. Utan hon Nej, du är en hel egen människa. Jag är hela mig själv. Ja, och det räcker ju gott. Istället för Julior blir det Julia. Juliai på latin. Julia i femininum pluralis. Juliai på latin. Wow. Och det betyder? Två Julia. Ja, vad betyder bara Julia på latin? Det, Julia är ett femininum av Julius. Alltså det är ett namn bara. Så klart att det skulle börja med ett namn. Ett manligt namn. Det började med Julius. Nej, men alltså det är som att heta Pontia från istället Pontus. För Pontus. Finns det några namn som grundar sig att det är ett kvinnligt namn från början? Jo, men många av de där hebreiska namnen, typ Sara och Miriam och du vet, de har väl inga maskulina motsvarigheter, vad jag vet. Sara kommer ju faktiskt från Sören. Du... Och får du någon gång en idé om att ställa en historisk fråga? Vad som jag helst, kan inget om historia. Då kan han berätta för dig. Känns men som att han kan berätta som vi är trötta på, Stockholms blodbad. Ja, oh, jag är så trött på Stockholms blodbad. Och typ Julius Caesar. Ja, fast det tycker jag om. Man kan aldrig få för mycket av Julius Caesar och Augustus och de där gubbarna för 2000 år sedan. Ja, vad hade Julius Caesar gjort nu igen? Julius Caesar? Du kan inte bli kränkt eller vi lever i 2020. Julius Caesar utropade sig till diktator i en republik som kallades Rom, som la under sig hela medelhavsväldet. Och varför? I den här republiken utropade han sig till diktator. Efter det så kom den första kejsaren, som var hans adoptivson Octavianus, som blev då kejsar Augustus, den första kejsaren. Men vet du vem han var ihop med, Julius Caesar? Det gick det rykten om. Italien, nej. Agrippina, tänker du på? Nej, jag tänker på hon i Egypten. Kleopatra! Ja! När du sa Rom, då... fejdades alltid. Alltså det här är varför jag inte har lärt mig om historia. Ja, för du lyssnade inte ens på han sa. Nej, men det är något som, det är något lock som läggs på mina öron när jag hör geografi, historia. Alltså de två ämnena. Det bara studs, det rinner om. Ja, men det är helt okej. Okay. Nämn en sjukdom and I'll remember that. Det här vill jag också prata om. För vi har faktiskt två hypokondriker här idag. Gud vad kul. Är det du och jag? Är det okej att kalla dem för det? Ja. Nej, jag har inte tolkningsföreträde, men Kalle och du. Ja, det är hemskt. Alltså, men jag tror två. Att vi har ganska olika utgångsläge typ. Okej. Okay. För Kalle är inte rädd för att dö till exempel. Du är inte rädd för att bli mördad, sa du alldeles nyss. Jag är rädd för döden. Du är det? Rädslan grundar sig i dödsångest. Jag vill vara är. Nu är vi. Mm. När man går bort, då är man inte ens är. Alltså jag vill hellre vara är och ha ångest. Och vad fan som helst. Och när det kommer till sjukdomar, alltså det är inget man väljer själv. Man väljer inte själv att bli mördad. Men jag menar, jag har ingen alltså det är inte så här, åh, nu fick jag den här sjukdomen. Men om jag heller alltså man kan inte göra något åt det. En mördare, I can fight you. Jag tror jag förstår. Men det är du rädd för. Och det som hela din hypokondri grundar sig i, är alltså rädslan för att det ska ta slut. Mm. Men din hypokondri grundar sig i? Skam och smuts, tror jag. Rädslan att vara smutsig. Ja, det tror jag inte det är dödsångest, utan det är mer känslan av att vara en smittohärd, att smitta andra, ångest, oro. Hela pandemin har varit en jätteutmaning och mycket lärorikt för mig. Alltså så här, håll avstånd. Du vet, så här, det har påverkat mig och mitt
jag har fått arbeta med mig själv och mitt värde väldigt mycket. Det har ju varit så extremt, så det har varit lärorikt. Jag har försökt använda den erfarenheten. Då är du bara rädd för sjukdomar som smittar. Mm. Jag går inte runt och är rädd för typ cancer. Men HIV. Till exempel. Könssjukdomar, virussjukdomar, bakteriella sjukdomar. Vad är din paradrätt? Alltså det här är lite... Du sa brunch. Vi sa brunch i våran grupp. Mm. Fan, jag skulle ha köpt ryska grejer. Men det tar för lång tid. Så här, jag tänkte, eftersom att det inte är middag. Vi skulle ha gjort borsj. Ja, borsj. För mig är brunch liksom den här typen av saker. Det här är inget jag äter till middag, vill jag bara säga. Nej, men det här släpps ju på en söndag, så det är perfekt. Perfekt. Och jag älskar att äta. Och under pandemin så har väl det typ varit det jag ser fram emot. Alltså, då jag har upptäckt de här. Ja. Jag tycker att det har valt. Jag köpte det här innan. Jag köpte det här igår och jag bara... Jo. Också burken, alltså allting är så konstigt med den. Jag vet. Och sen valde jag den här koosten. Men det äckliga med det här, Julia, det är att... Jag vet. Nej, det här står inte ens i kylen. Det står, jag bara letar i ostdisken. Jaha. Det är så mycket... Ett snöre. Jag vet. Kolla vad kul. Kolla, nu får du göra det roliga. Man kan köpa med smak också. Alltså kolla hur fin den är. Känn på den. Det här känns som man var i Österrike med familjen. När man växte upp. Är du från Österrike? Nej. Min mamma var au pair där en gång. Och sen har det liksom blivit att vi... Familjen har fått återuppleva hennes glansperiod. Och sen så är det lite äckligt, för då har jag tänkt att man ska ha de här till. Ja. Egentligen är det godare med frallor. Men det var som att jag bara... Det är så äckligt. Ost och här. Men också för att jag... Ville vara fräsch. Men vet du vad det också är? För att jag, eftersom jag tänkte att vi skulle äta pannkakor, och då blev jag så här, men gud, det blir så mycket frallor och pannkakor. Alltså det blir så, allt blir så blå. All gul mat liksom. Ja, jag älskar att äta alltså kex med ost, skärk. Och det här är som lite frukostskärk. Gud, jag har verkligen, alltså, är jag den äckligaste gästen? Jag har ju tagit de äckligaste grejerna. Alltså det som Julia Främfors, som inte är här, hon har beställt allt annat. Mm. Det här var det du beställde. Ska vi också göra lite pannkakor? För jag har ju köpt såna här roliga sidor. Ja. Jättegod syra. Mums, vad gott. Men vad vill du dricka när vi spelar in? Jag vet inte vad... Don't drink, kids. Det börjar jag med att säga. Men det finns bubbel och juice. Med mosa. Det är fredag, solen lyser. Men typ jag också. Ja, jag tycker vi ummar oss det. Jag tycker det. Dennis som filmar, nicka med kameran om du vill ha med mosa. Nej, det vill inte. Kalle, vill du ha? Jag kan smaka lite. Jag kan bli lite deppig i perioder. Och jag tycker att det är lite jobbigt att laga mat, för att det är så många steg. Det här är väldigt enkelt. Du kokar dem, du steker ägg, alltså det kräver inte hacka, fermentera, koka, skala, vrida. Alltså det är så enkla steg. Ja, man vill inte fermentera. Jag har aldrig fermenterat något. Vad fan är det fermentera? Nej, men det tar väl flera månader. Det är typ att det ska ruttna. Men jag säger att det är tantigt för att jag är avundsjuk. Folk säger, jag har gjort min egna syrade inlagda. Jag har gjort min egen marmelad. Det picklas för mycket, kan jag känna. Och jag är också ledig så ofta. Jag om någon borde ha tid att göra min egen marmelad, men det har jag inte. Man behöver inte lägga tid på att fermentera om man inte vill. Nej. Förlåt. Jag är lite rädd. Det är alkoholfri såklart. Va? Jag är också känd för att öppna saker fel. Gud, vad härligt att vara känd för någon. Det var så jag fick podden. Inte du hon som öppnar allt fel? Men vänta. Ja, det var... Kolla här. Här, till exempel, står det så här. Open here. Och det är man så här. Jag har aldrig sett det där. Kolla nu. Och vi har en lucka. Nej, vad sjukt. Och vi har sjukt. Vad sjukt. Jag har aldrig sett det där. Nej, nu vet du bästa. Det här är så gott. Jag har aldrig gjort mimosa, så jag bara höftar. Jag brukar lägga upp det här finare. Tack så mycket. Varsågod. Skål. Lyskova. Tack. Lyskovas skål. Lyskova. Och vi skålar. Möller Lyskova Dahlén. Möller Lyskova Dahlén. Och vi skålar. Vad ska vi börja med? Vi måste kanske börja med pannkaksmeten. Men den kan jag ta på mig. Mm. Kan jag få börja koka det här och steka ägg? Det är så kul med stockholmare. Ni säger koka som att det är CK. Ja, hur säger man då? Koka. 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 Jag vill dricka de här. Ibland vill jag. Alltså jag kan bli sugen. Nej. Jag har lite PMS nu. Det är så gott. Har du också oral fixering? Man vill tugga och suga och smula runt i munnen. Wow. Snus, tuggummi. Småäta. Ja. Jag vill alltid ha något i munnen. Varje helg? Ja, hela tiden. Jag började röka för att jag skulle sluta äta socker. Sen så både åt jag socker och rökte. Sen började jag snusa för att jag skulle sluta röka. Så nu äter jag liksom både socker, röker och snusar.
Underbart. Men det finns ju inget härligare än att tillfredsställa ett beroende. Jag vet. Kan man göra pannkakor med sån här havremjölk? Ja! Hur tror du alla veganer gör? Kan man det? Ja. Jag blir så trött bara. Kan man inte bara förlåt mig? Baka med mjöl, smör, socker, ägg. Snyggt! Teatersport att jag läste av din mun. Just det, när man står och... Jag tycker om gurka. Det är en teaterövning man kan göra hemma om man blir skådis. Alltså det var anledningen till att jag inte... Alltså för att... Du har pluggat teater? Nej, men jag kom in på teater på gymnasiet. Men då valde jag inte det för att... Det blir too much med teatermänniskor. Men jag är lik dem själv. Mm. Och jag kunde inte, jag orkar inte. Nej. Men alla alltså, allting. Alla är inte så. Okej, Källa, jag har hört någon säga det behöver inte vara sant. Nej. Men att det finns här teatermänniskor, men att typ Kjell Bergqvist, ja. Hans mäklaren. Att han var såhär, skit såhär, de här jävla övningarna, man behöver inte gå in i en roll. Nej. Det bara låtsas, jag låtsas bara att jag är arg. Jag låtsas att jag är, ja. Så vissa är ju så, att såhär, nej jag bara låtsas. Han spelar ju också en typ av roll. True. Ingen kritik, jag älskar. Nej, men exakt, men jag tror att... För att ibland när jag känner, jag bara, det här var så dåligt. Alltså, jag har trott att jag måste känna det. Alltså, men jag bara, nu ska jag, du vet, vara sugen på kaffe. Att jag bara, hur känns det att vara sugen på kaffe? Och ibland har jag inte det gott. För jag kan inte alltid liksom få fram en känsla. Och då är jag bara, jag är sugen på kaffe, jag låtsas. Och sen ser jag det bara, ser exakt likadant ut. Som man den tycker gången. Själv. Ja, exakt. De bara, nej bitch, du behöver inte känna allt. Det känns som att det är så många bokstäver i det här rummet just nu. Ja, jag vet. Känner det samma. Är det därför jag är varm? Är ni varma? Du har IBS. Mm. Har du fått det på papper? Ja, jag trodde ju typ att jag hade alltså Crohns ett tag. Du vet inte vad det var. Nej, men det men det är värre. Det är något kusligt. Crohns. Så att jag har det på papper. Ja. Men jag tror att det kom för att jag började äta antidepp. Vad har du på papper? IBS? IBS. GAD. GAD. Alltså generaliserat ångestsyndrom. Ja, har du det? Nej. Men jag lyssnar ju väldigt mycket på den så att... Ja, det är jag bara, varför vet hon det här? Jag behöver inte ställa frågor, jag vet alla svar. GAD, hälsoångest. Är det... Hypokondri. Ja. Något mer? Jag har haft lite panikångest till och från. Men just nu har det varit bra, senaste året. ADHD? Mm. Nej, det vet du inte. Jo. Har du det också? Och vi är uppe i 5. Ja, och... depression. Men jag tror att jag är lite utdöjd nu. För vet du vad jag tror? Jag blir så här, gud, har jag, för jag alltid varit så konstigt att jag är deprimerad för jag orkar så lite. Jag tror att jag alltid, eller jag har ju, då har jag haft ADHD om jag har det nu. Men jag fick faktiskt den diagnosen för typ 4 år sedan. Men jag har bara inte gått ut med den så mycket. Förrän typ senast, alltså jag har börjat prata om det senast året. För att det var som att det var så här pinsamt. Alla ADHD. Ja. Och det var också, min psykolog sa, eller ja, skitsamma. Så här, ADHD. Nej men att ADHD är så här, och sen så har jag pratat med olika som jobbar med det. Som bara så här, nej alltså din hjärna ser annorlunda ut. Alltså det är en fucking funktionsnedsättning. För att det är en trend att vara lite så, alla ADHD. Och man bara, ja men det är också. Och då tänker jag att jag inte alls har varit deprimerad för att jag har perioden när jag inte orkar saker. Utan det är att jag bara suger på att reglera min energi. Nu är jag helt närvarande här. Mm. Och har jättemycket energi här. Ja. Och då kanske jag klockan 2 bara... Och det funkar ju inte om man ska jobba heltid och leva ett vanligt... Alltså, nej. Då kan man ju inte säga, nej jag orkade bara till 2 idag men jag jobbade som fan de timmarna. För du har ju pluggat till socionom men hoppat av. Jag har pausat. Pausat. Okej, jag har, vet du vad jag gjorde? Jag bara gick aldrig mer dit. Nej. Men jag säger att jag har pausat. För jag tänker att jag ska ta upp det igen. Men var det för att du började få skådisgig och det började gå bra med mediebiten? Nej, det var att jag fick ett skådisjobb och det var Thunder in my heart. Thunder in my heart, via Play. Mm, det var det. Och det krockade för mycket. Och jag var så här, nej jag måste vara närvarande. Och det var väl din dröm, tänker jag. Det var min dröm. Mm. Och det hände. Helt sjukt. Alltså fy fan, grattis. Tack. Det här är en lyckosam dag. Nix sponsrar det här avsnittet av Paradrätten. Alltså de var med oss för ett år sedan redan. Det är faktiskt nostalgiskt. Och jag ska få smaka på en ny smak som heter Peanut Butter Chocolate. Och det vet man ju en bra kombination.
smakar som mitt favoritgodis, peanut butter cups. Men den smakar så krämig också. Det kan ju inte stämma att det här inte är extra tillsatt socker. Det är inget tillsatt socker. Eller palmolja. Det är bara tillsatt glädje, som jag brukar säga när jag pratar om Nix. Men, Kalle. Ja. Ska inte vi ha en liten mysig stund här bara när vi äter glass? Vi har väl det nu. Jo, men vi kan få det ännu mysigare. Kommer. Kommer snart. Kan du berätta? Och jag vet att du gillar att hålla dig långt, Kalle. Men ett kort glassminne från lilla Kalle, liksom. 90-talet. Den lilla Kalles tid. Då åt man på födelsedagar något som mammor gjorde. Kanske även papper, men det har jag aldrig sett. Glassbomb. Är det bekant med glassbomb? Nej, men glassbåt. Nej, men glassbomb är liksom som en... Man gör glass i en skål. Så det blir som en Globen. Avicii Arena, Kalle. Avicii Arena bomb. Nej, men gud. Okej, okay, en glass Avicii Arena. Förstår ni vad jag menar då? Ja, jag vill se det. Jag ser alltså, det. Ja. Så runt. Ja. Och sen så hade man liksom olika frukter och sånt. Det var väldigt färgstarkt och gott. Det är mitt starkaste glassminne. Ditt. Lilla Sofia börjar ettan. Gula jeans och en orange pikétröja. Gul och orange, så här hotfulla färger. Som elden kom jag där in i klassrummet. Och min lärare bjöd alla barnen på glass. Oh. Vaniljpinnar eller yoghurtpinnar. Vet du vad jag sa när hon kom fram med den lådan? Nej tack. Varför jag då? Gillar inte det. För att jag var så speciellt barn. Och mamma och de stod ju längst bak i klassrummet. Föräldrarna stod just klistrade mot väggen så här. För att kolla första dagen i skolan. Och de skämdes ju över mig. Kunde inte du bara ta en glass som alla andra? Men, nej, det är inte de med. Men det var inte att jag tyckte det var äckligt. Alltså jag skulle bara typ krångla till det. Jag kan tänka mig att du var likadan, Kalle. Jag var inte helt olik så. Nej. Och se på oss nu, Kalle. Nu sitter vi här, sponsor av bästa Nix. Kommer. Man blir verkligen sockerhög av Nix. Fast det inte är något socker. Jag blir lycklig. Och jag fick den här stråken också. Stråken av cola. Nej, faktiskt jordnötssmör. Jag har en fråga. Får man äta ett helt Nix-paket? Du gör väl, ja. Tack, Nix. Jättegod smak. Peanut butter chocolate. Och till alla er som tittar så skulle jag vilja säga eat me, lick me, spoon me. Tar du det för långt som vanligt, Kalle? Tack, Nix. Kommer. Jag måste smaka lite. Mm. Åh. Så gott. Varför känns det som att allt är från Österrike? Och att Ja, det känns väldigt tyskt. Ska man trycka ut den? Jag gillar att... Bara jag så? Ja. Det här är skärkt. Ja. Mm. Då har du inte prövat dem med smaken. Och man bara, jag är 90. 40 kilo. Men det är jättegott. Du vill ju bli skådespelare. Och du har gjort massa, spelat massa teater. Ja, och men plugga. Ideellt. Ideellt också. Men sen fick du det Thunder in My Heart. Mm. Och då fick du revival med din dröm. Mm. Hur var det? Det var det roligaste jag gjort. Oh. Och jag brukar bara tycka att saker... Så underbart. Jag brukar typ bara tycka att så här, bli full, bli kär. Mm. Kolla på serier. Det är såna stora... Ja, men exakt, jag bara, det är typ det enda som kan göra en glad. Alltså riktigt glad. Men jag var ju inte kär i någon i Thunder in My Heart. Jag var ju nykter när jag jobbade. Och det jag kände så starkt. Då öppnade sig den. Ja, och det är väl bara att jag inte... Var det den största känslan? Exakt. Och att varje dag var kul. För jag har ju sagt, alltså, vissa jobb, så, ja men när jag har jobbat inte inom någonting som jag kanske tycker om, utan mer för att jag behöver ett jobb. Nej men... Kunde du våga då känna? Ja, jo, för då, jag har ju känt så här, gud jag pallar inte jobba heltid, jag tycker det är jobbigt. Det var det. I know. För då när vi spelade in Thunder, då var jag såhär, när jag var klar för dagen var jag så här. Thunder. Kan jag få, åh oh, gud vad det när vi spelade in Thunder torka. In My Heart. Torka, man vill ju vara snabba. Med torka. När vi spelade in Thunder in My Heart. Parad. Vet du att jag är känd bland mina vänner för att jag alltid förkortar grejer. Alltså jag sa om Game of Thrones, game. Ska vi gå ut? Ja, det var ju ett helt. Men ska vi dricka V? Alltså för att ibland är det så jobbigt såhär. Nej men då ville jag ju sitta kvar när jag inte ens skulle jobba. Alltså när jag var klar för dagen. För att säga, får jag sitta kvar? Man är driven av lust. Lust, vilja. Och jag bara, det här är så fucking sjukt. Och när det här är, men när det är historielektion, då skulle du inte lägga 23 timmar om dygnet liksom. Nej. Tror inte du också att vår generation, vi har haft privilegiet att kunna ens tänka att vi kan jobba med någonting som är kul? Ja, jag tänkte inte att jag kunde det. Nej.
Alltså jag tänkte inte det. Nej. Jag är inte American, jag är också en rysk. Alltså jag var så här, man måste skaffa sig en utbildning som inte är teater. Alltså, nej, jag vet. Journalistutbildad, man bara... Och vi gräver liksom. Det var så okay. Guldspaden. Men mamma var så här, teater. Men du måste ju ha ett jobb. Hon bara, det finns inga jobb. Jag bara, nej okej, men jag skiter i teater, jag pluggar journalistik. Ja. Hon bara, journalistik, det finns inga jobb. Nej. Jag bara, alltså, socionom. Schismen mellan mig och mest min mamma då, det är så här. Jag bara, nej men det var inte så kul. Men jobb ska inte alltid vara kul. Men då har, vi tänker ju inte så. Och det tycker jag är ett privilegium. Ja. Och jag önskar ju att vår föräldrageneration hade kunnat tänka så mer. Man unnar ju dem att de skulle jobba med något som de tyckte. Ja, men jag är nog, alltså, jag tycker inte att man ska tänka att man kan bli vad man vill. Nej. Det är några få. Alltså det mesta handlar om... Du tror inte på den här American Dream liksom. Nej. Och så här, eller Isabel Löwengrip ska liksom... Du kan välja hur du mår. Eller typ om du tänker på något, alltså The Secret, att liksom det du föreställer, om du varje dag tänker jag ska leda Mello, jag ska leda Mello, så kommer det inte hända för att du tänker det, utan jag tror att så här, källa mig själv vad jag tror. 40% talang. Mm. 40% slump. 20% tur. Jag byter plats på slump och tur. 40% tur, 20% slump. Alltså hade jag suttit i Umeå hade jag inte haft en podd. Och hade jag inte haft podden hade jag inte... Du vet. Det är slump. Det finns massa härliga personer. Jag tror ju det första till alla som drömmer om någonting... Det första man måste göra det är att flytta till Stockholm. Ja, det är så hemskt. Eller LA. Ja, nej. Like it. Jag tror inte att... Det är inte universum som kommer göra att någon får leda Mello. Nej. Men om du själv har ett mål så är det ju lättare... Ah, du kanske ska plugga detta. Jag söker en praktikplats där. Det är sant. Men då får man ju också räkna med att det är några år där man kanske får jobba på förskola eller café eller... Vi pratade om det med Jerka Johansson. Hundåren. Mm. Det får man inte glömma. Och det man ser på Insta eller på TV... Du ser ju inte vägen dit. Nej. Du ser ju bara, vad fan får den göra det för? Ja. Det är inte bara någonting man får. Nej. Eller den. Hundåren. Ska vi lägga lite pannkakor med havremjölk? Smeten. Veganska pannkakor, förutom att det är både smör och ägg. Just det, ägg också. Gud vad gott! Det är jättegott med Amber. Nu är det bara på trean. Oj, höj till fyran. Men det här är inte bra för oss med dålig mage. Jag är också otroligt dålig. Har du det? Nej men jag vill... Okej, jag har ingenting på papper. Men i magen? Jag har mycket i magen, ja. Jag har mycket i huvudet. Och de är kopplade. Det är också det jag har hört. Ja. Min kompis med ADHD hör av sig. Hon bara, har du funderat på om du har ADHD? För då har man ofta den här dåliga tarmfloran. Men jag har ju aldrig gjort någon utredning. Det har inte varit så stort problem. Nej, kanske. För jag har också duktiga flickasyndromet så jag tar mig fram i livet. Då klarar jag inte det. Jag har lathetssyndromet. Vadå, så du värderar inte dig själv efter prestation? Vad fan, vad skönt i så fall. Nej, alltså jag har ju dåligt samvete och känner skuld hela tiden för att jag är lat. Ja, men då är du lite duktig flicka. Jag känner inte tillräckligt mycket självhat för att faktiskt gå ut och prestera hela tiden. Det är som ätstörningar. Men det behöver inte ha med självhat att göra, eller? Jo, lite. Men att typ såhär... Så du tror att motivation kommer från självhat? Jag tror mycket i vår generation kommer från, alltså typ man ska träna. Folk är inte så här, jag vill träna för att typ jag vill bli stark. Nej. Folk säger jag vill träna för att jag vill bli smal. Ja. Eller jag vill vara duktig så att andra ska se, för annars duger inte. Så jag tänker att mycket kommer från liksom självhat. Alltså, men jag... Mycket grundar sig i en prestations... Om jag inte gör så är jag inte heller värd typ. Ja. Så är det ju. Ja men det är lite självhat. Ja. Att säga att du inte duger om du inte presterar. Det betyder att... Du tycker att du inte duger om du inte presterar. Om det inte är självhat så vet jag inte vad självhat det är. Självhat är så starkt ord så att jag bara... Kolla här. När det bildas bubblor, då flippar vi. Jaha. Det är bakpulvret. Jag har aldrig gjort amerikanska pannkakor. Nej men gud vad lätt det var! Det är så... Ursäkta! Det är så lätt. Prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long and unresolved questions hold you down. What could have been,
A friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. Julia Lyskovas paradrätt. Paradbrunch. Paradbrunchen. Och får jag fresta mig lite mer med min mimosa? Jättegärna. Egentligen hade det skulle varit lite frukt och grönt till, men det glömde jag. Så kan det gå. Det du skrev var ju finkrisp, den skrattande kon som är tvekanter och bönor. Börjar du med bönor? Jag börjar med de här. Alltså, dina favoriter. Jag förstår, det här ser ju inte... Är det här för att du tänker att det är gott med English breakfast? Jag tror det. Alltså jag kan bara så här. Sen ska man ha ägg och bacon som ligger där. Men det var billigt att vara student om man gillar bönor i tomatsås. Det här är så gott. Har du ätit här någon gång? Nej. Okay. Det är så gott. Nej. Men jag har också PMS nu, då blir jag får lite märkliga cravings. Jag brukar få skinkost som craving. Mm. Och sen så kan jag få, vad heter det? Alltså på tub. På tub, rödbetor och krabba. Va? Jag ser fram emot. Fan, vad äckligt. Om jag någon gång blir gravid så undrar jag vad jag kommer vara sugen på. Du kommer vara sån som vill äta typ, jag vill äta ett flygplan. Alltså äta metalldelar. Mm. Vissa vill ju typ lukta på rälsen. Oj, rälsen. Rälsen på tågspår. Som en craving. Mm. Mm. Skönt va? Mm. Du pratar mycket om i podden att din hypokondri som vi nämnde i början är väldigt så här, var finns det ett sjukhus någonstans? Mm. Det blir så här påtagligt för dig. Hur lång radie liksom är det? Mm. Är det en halvtimme eller? Nej. Det var en period när det var jobbigt. När det var 12 minuter var maxgränsen. Mm. Det är väldigt svårt att vara 12 minuter från sjukhus hela tiden. Men du firade nyår på toppen av en kulle där Södersjukhuset låg? Ja, 2 år innan. Då ville du se sjukhuset? Nej, jag ville till Södersjukhusets kulle. Försökte lura mig. Jag bara, men man ser jättemycket fyrverkerier därifrån. Och de bara... Alla vet vad du... Men hur känner du om du inte har ett sjukhus nära? Ja, men det jag är rädd för är väl att få panikångest. Mm. Och när jag har fått det, då känns det som att jag håller på att kvävas. Och då tror jag att jag har en allergisk reaktion eller att jag håller på att kvävas. Och då släpper den känslan när jag är nära sjukhus. Ja. Men, nu har jag varit tvungen att vara utsatt mig för det genom jobb. Skådespeleriet? Ja. Och alltså, tänk på mycket positivt det för med sig, tänker jag. Mm. För att det är också det du vill göra på riktigt, typ. Fan vad det är. För du så nu har jag övat upp det och mår lite bättre, tror jag. När du spelar teater, har du de här tankarna då? Nej. I pausen kan jag ha det. Ja. Så fort de säger bryt, liksom. Nej, för jobbet är viktigare. Men det gäller inga andra jobb. Det gäller... Eller detta, när du är här. Och vi jobbar just nu. Ja, det gäller sånt här jag tycker är kul. Ja. Mm. Men Kalle, du har inte haft så, typ, hur långt är det till ett sjukhus? Nej, aldrig. Mm. Vill du ens till sjukhus, liksom? Nej. Va? Mer det. Min hypokondri uttrycker sig mycket mer i det. Blir du rädd om du är på sjukhus? Får du ångest av sjukhus? Ja. Varför? Och du känner dig lugn? Mm. Nej, för att de är ju sjuka. Mm. Alltså det handlar också jättemycket om kraven på sin egen duglighet och fräschör. Mm. Så det, alltså apropå döden vi pratade om innan, jag är nog mycket räddare för att vara försvagad i relation till mitt idé om vad mitt normala energiläge är. Det är så roligt att du är rädd för att vara typ förkyld. Alltså jag är rädd för att vara försvagad, smitta, inte orka är du det jag vill orka. Att bli gammal då? För då är man ju väl kanske inte... Ja, det tror jag. Mm, utifrån ett energi- och liksom orkes- och kroppsfunktions- och minnesperspektiv, ja, så är det att bli gammal. Men det här att liksom bli gammal så att man har ett långt liv bakom sig, det tycker jag är underbart. Mm. Men det här gammal och skröpplig... Mm. Kul att ni har så olika typer av hypokondri. Ja, verkligen. För menar inte du också, Kalle? Din känns mycket mer härlig och så här... Jag vill vara fräsch. Nej, men för jag tänkte på det här med känna sig smutsig. Du menar själsligt, Kalle? Självklart. Det är inte fysiskt smutsig att du är invaded by virus. Nej, alltså jag vill inte. Det är någonting psykiskt. Ja, det är skam. Det handlar om skam. Ja. Men känner du skam om du får influensa? Mm. Vad sjukt! Vad inte sjukt bara du är! Typ, vad har jag gjort för att förtjäna det här? Det var för att jag betedde mig illa mot Sofia Dalén. Du tänker att det är karma och Gud? Ja, typ, sånt. Jag tror också mycket på karma och är rädd. Att jag måste alltid bete mig bra.
Jag är jätterädd för att bli straffad av karma. Men, har inte du OCD också? Jo, lite. Är inte det lite det du menar? Mm. Ja. De är kopplade. Typ, om jag gör det här, då kommer det här hända. Mm. Men om jag inte gör det här, kommer det här hända. Tycker du inte den här alltså det du jobbar med, att det är lite så här, man har jobb, för det kan jag bli lite stressad över. Ja. Att så här, man har jobb, och sen så har man inte det på ett tag. Och sen så har man det igen. Mm. Alltså, folk säger, vad gör du nu? Och jag är så här, alltså jag ska inte jobba förrän september nästa gång. Mm. Men det är ju lyxigt. Jag jobbar ju hela tiden. Eller jag är ju så här, för att jag gör, det mesta jag gör är mina egna grejer. Jag kan alltid göra en sketch, jag kan alltid göra det här, jag kan alltid skicka ett mejl, jag kan alltid... Mm. Och har jag inte ett projekt, då hör jag av mig till Sveriges Radio och bara, kan jag hoppa in här? Och... Men det är ju lyxigt, det är ju hemskt att det... gå utan jobb. För det är ju det här, den här sirapen ser ut som hår typ. Nej, för det är också ett sätt att, varför kan jag inte ta det lugnt? För jag kan, har jag en ledig dag, så jag får ju... Då ska du jobba. Jag vill vila, jag är jättelat. Men jag får för dåligt samvete. Jag är typ en arbetsnarkoman. Men så får man ju pengar va? Då kanske du kan pensionera dig tidigt. Du bränner ju också pengar som en jävla dåre. Och du gör det? Ja. Ungar. De försvinner bara. Vad bränner du på med? Det är som sand i en sån här sil man hade i lekparken när man var liten. Typ. Och jag bara... Du vet inte ens var du tar vägen. Nej. Men... Har du filmat något nytt i något hemligt? Nej, eller jag tror inte att det är hemligt. Vi säger det nu. Alltså jag har filmat Göta kanal 4. Aha! Det var kul. Gud vad kul. Nu rullar de in skådespelarjobben. Mm. Nej, det gör de inte. Nu har jag inte jobb för en tjej. Nej, långt. Ja, september. Ja, men grattis till dig att du får vara en skådespelare. Ja, eller att du är det. Nej, ja. Ska man inte ha jobbat minst 7 jobb för att räknas? Nej. Undrar du vad Kalle gör? Har du tänkt på så här, han sitter och gör någonting? Jag tänker att han är lite uttråkad. Sitter och ritar lite under tiden. Hur går det för dig, Kalle? Så där brukar jag sitta hos min terapeut ibland. Uttråkad? Det tyckte jag lät lite som en förolämpning. Mm. Va? Nej, men jag menar att jag brukar sitta... Men till exempel, om jag är i terapi, då kan jag sitta och kladda lite under tiden. För att, alltså du vet... Kan rita lite stjärnor eller jag skriver. Det är ju förolämpning mot oss om du skulle vara uttråkad. Det är inte förolämpning bara, åh han kanske är uttråkad stacken. Då sa du det som en förolämpning. Men det är exakt så hypokondrin funkar. Det är samma sak, det är omvänt. Ja, exakt. Jag ska berätta kort för dig att jag hade jättegärna stått och har 1000 frågor till dig. Mm. Men du vet, det brukar inte vara så populärt att jag går in i köksön och lägger mig. Så jag håller mig på min kant. Kalle, sluta, du får gärna... Mattkant. Men ska du komma runt och smaka? Ja, men jag har en grej till dig som jag skulle vilja ge dig. Men det kan vi ta sen. Vad ska jag få? Får man smaka? Ja! Vad vill du ha? Får jag en tugga nu? Smaka lite av en amerikansk pannkaka att äta med. Och med bacon va? Och lite bacon på toppen. Du kommer tycka att de är jättegoda kanske. Man ska inte säga. Säg inte ditt vanliga ljud. Kom på något nytt. Lite för knasprigt. Kan du väl säga så här? Och sen kommer det jättemycket luft så här. Jag tycker pannkakorna var helt otroliga, Sofia. Nej, men alltså, det var gott, men det där ser inte så gott ut. Jag vill att du tar en tugga. Ja, smaka på det vidriga. Vet du vad som är skönt? Om man upptäcker att man gillar det, då är det billigt. Billigt, jättelätt. Alltså, det är för sött för mig. Det smakar som ketchup. Exakt! Men jag älskar ju socker, gud. Ja. Nej, tack. Alltså, det... Va? Men, okej, okay, ja. Har du smakat korn? Mm, ja. Ja. En frans. Kan du franska, Julia? Nej. Kan du något språk? Jag är ryska, för fan! Ja. Kan inte du berätta lite om ditt ursprung? För det var jag jättenyfiken på. Men jag är född i Sverige. Född i Sverige, ryska föräldrar? Rysk mamma. Från? Sankt Petersburg. Mm. Är hon från Sankt Petersburg? Att hon kanske är från fucking Moskva. Oj, lite skillnad. Har du varit där? Okay. En gång i Moskva med mamma. Mm. När jag var 13. Då gick jag också till en frisörsalong. Mm. Där frisören hade... brunt hår längst fram och blont, så hon hade liksom härifrån hade hon brunt och här bak hade hon blont. Mm. Och mamma var så här, du får göra vad du vill. Jag bara, jag får håret precis som du. Så var det liksom. Finns det bild? Gud. Ja, tyvärr. Och den ser ni här. Och den klipper in här. Det var så fult. Och jag var åkerfyllare, så sjukt. Du Julia skulle komma med din andra Julia. Ja. Så jag hade förberett varsin present till er. Men den går ju inte nu eftersom hon inte är här. Men den finns här. Den är här. Du skulle kunna få den ändå. Kan jag inte få den ändå? Okej. Okay. Alltså jag blir för nyfiken om det finns en present som jag skulle fått.
jag har suttit och försökt teckna av dig. Bara gud, vad romantiskt. Men det här var ändå en present som jag tänkte ge er, som ni kan ha i er studio eller någonting, på er två. Det är liksom två tavlor. Så där ni liksom kan ha bara. Vet du att blå är min favoritfärg? Gud vad fint. Har du ritat de här? Ja. Nej, och så klippte ut så ett sånt där hjärta. Nej, men varsågod. Gud vad fina. Kolla. Alltså Kalle. Och jag ser så sexig ut där. Åh. Är jag lik? Jättelik. Så snygg. Julia är också ett snygg. Men jag är ju själv upptagen så jag kollar på mig. Tusen tack. Har någon målat av dig någon gång? Är du? Nej. Jag försökte bara teckna av dig här. Ja. Ett litet teckningsblock. Okej. Men gud! Men den kan du ta. Den river vi av bara. Nej men gud, jag ser så snygg ut. Vi river av bara. Wow. Vänta, har du gjort den nu? Nu gjorde den, ja. Du är duktig, du. Men den andra var ju färdig sen innan, men så blev det så konstigt att ni bara kom en och någon kunde inte komma och någon var sjuk. Tack. Tack. Gud vad fin. Också, jag blir så glad för att jag är så snygg på dina avmålningar. Det är jättelik, Kalle. Gud vad fint. Tack. Gud, ska vi signera? Snyggt. Ja, signera. En äkta Kalle Möller från 2021. Gud. Varsågod. Tusen tack. Nej men den här är så jävla snygg. Tänk att det är jag. Ska du roma in den? Ja, jag tänkte det. Jag bara, kan jag ha den i sovrummet eller är det narcissistiskt? Det är som att blicken är skarp, för sminken är väldigt skarp. Men blicken är fäst liksom lite för långt där, bort, där. Bakom betraktaren. Lite hiss. Det är någonting som Mona Lisa har sitt leende, så gömmer också du en hemlighet. Bam, bam. Oropsversion. Det är så jävla fint. Sjunga. Som Mona Lisa har sitt leende, så gömmer också du en hemlighet. Oj, stjärnor jag ser dem, vill gärna ta ner dem till dig. Oj, vad bra du är. Han sjunger så. Hon sjunger jättebra. Det här är ju, alltså, jag ska spela in en låt snart. Och frågan är om du och jag ska co-work och du ska köra. Ja. Han ska ju spela in musikvideon och låten. Han har gjort låten som är den som är bakom kameran nu. Är det en grupp musiker här? Ja. Jag tycker vi hänger kvar, vi äter brunch. Ja. Doink, doink. Doink, doink. Tack för att ni har tittat och tack Julia Lyskova för att du tack. Kom. Trevligt att du kom. Du kommer gå så långt. 10,000 steg. Varje dag. Vi syns nästa vecka, ni kan inte ana vem som kommer då. Hej då. Hej då. Jag är inte rädd för stalker, bli mördad. Jag går själv i natten mitt i skogen.